Joint mobility, bröst, rygg, basic. Fötterna parallella, tårna pekar framåt, höftbrett isär mellan fötterna. Vi börjar med att jobba ut och in med bröstbenet. Hitta rörelsen i bröstryggen. Se till att axlarna är hyggligt stilla. 10-15 repetitioner av varje. Sen jobbar vi i sidled. Återigen. Kan vi flytta bröstryggskotorna ovanpå varandra. Är det svårt att hitta rörelsen kan det underlätta att hålla ut händerna och sträcka sig åt sidan. Sista sätter vi tummarna i bröstmuskeln och vi roterar höger och vänster.